säger, nu är det deras första officiella uppdrag som nygifta. Vad säger du om dem som prins och prinsessan? Jo, de är alltid intressanta att följa. Och sen är de ju återintresserad. Och som ett led i detta lägger Sverigedemokraterna idag fram ett barnpolitiskt program. När andra länder kraschar drabbar det oss nästan lika hårt. Sverige är inget undantag, inget undantag, inget undantag. Märkena är ett jättebra nytt hjälpmedel för polisen. Nu tycker jag att vi är ensamt i denna slag gånger. Haft större skulder i förhållande till sina inkomster. Sen måste man buga hela tiden så de inte ser att man skrattar åt. Yeah.
jag bara skojar. Jag är fan bäst. Yeah.
That alternative is justice.